Ja, nu har man precis börjat här med att lyfta paviljonger på plats som ska fungera som provisorium här för geriatriken under ganska exakt 2 år från och med januari då när geriatriken flyttar in i dem. Man behöver tömma så mycket som möjligt av verksamheterna i huset här i höghusdelen för att kunna komma fram med den tekniska upprustningen som vi håller på med. Byta ut alla installationer i sjukhuset som är uttjänta. Paviljongerna kommer ställas på plats här nu de närmsta veckorna. Sen behöver vi göra lite anpassningar i dem som att dra in sprinkler och anpassa ytterligare för verksamheten som inte ingår i själva paviljongerna. Och sen är det tänkt att det ska vara klart för inflytt i januari.